Saknar mest just nu? Alltså vad jag skulle säga att jag saknar just nu. Vad saknar jag mest? Definitivt värmer, bada, bara njuta av livet. Jag saknar alltså att kunna sitta på ett flygplan och höra boarding, det här. Du ska tagga om 20 minuter. Jag saknar att stresspacka, det saknar jag. Om det är en grej man saknar, det är ens barndomssanning. Det var tider. Pengar. Man hade inte så mycket ansvar då. Livet var enkelt, allt löste sig. Man hade föräldrarna bakom sig. Det var bara chill. Kunskap. Behöver kunskap. Jag saknar kunskap. Just nu känns som jag är beroende av för många för att utföra saker. En avsaknad som jag har, det är medel. Medel till att kunna förändra. Medel till att kunna påverka. Faktiskt inte, nej. Jag tror jag har allt jag behöver. Allt annat är sån lyx, fattar du? Men jag har motivation, jag har mål. Jag har min hälsa, viktigast av allt. Jag har folk som jag bryr mig om i min närhet. Så jag tror inte jag behöver något. Det är någonting jag saknar, det är kunskap. Och sen självförtroendet för att söka kunskapen. Att jag kan klara av det. Människor som har medel, i mitt tycke, i mångt och mycket, använder dem till fel saker. Men jag saknar medel i utsträckning att jag skulle kunna göra ännu mer än vad jag gör idag. Jag saknar mycket. Och sen på det jag saknar pengar. Fattar du? Men pengar finns. Vissa fattar inte det. Men För i slutändan, i mina grabbars liv, när det saknas bröd i kylskåpet så beror det oftast på att det inte finns medel. Det beror oftast på att det inte finns ekonomiska förutsättningar. Så hade jag haft mer medel idag så hade jag kunnat påverka mer i det avseendet. Jag skulle faktiskt säga att jag saknar min bror nu, för han är på så här, vad heter det? Försvarsmakt, eller ja, lumpen, exakt. Och han är 1 år äldre än mig, så vi är jättenära och vi är de enda syskonen. Det jag saknar mest, det måste nog vara när alla inte var besatta av telefonen. Jag skulle säga att jag saknar typ hans så här närhet, och sen vi pratar om typ allting. Nu är det bara så här, jag och mina föräldrar, fattar du? Så ja, han saknar jag faktiskt. Då alla kunde gå ner till fotbollsplanen utan, alltså det var automatiskt. Folk samlades där klockan 12 utan att man skrev till någon, förstår du? Och nu idag, man måste ju engagera sig. Man skriver ju på Snapchat, såna här grejer. Folk kommer sent, höger, vänster. Och just den tiden, alla var där i tid utan att man hörde av sig till folk. Automatiskt man var där. Och sen man körde fotboll, topp aura. Skön. Det jobbigaste med att sakna någon. Det jobbiga. Det är om du inte fattar det, du saknar det. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Att man inte kan gå tillbaka i tiden. Det kan man inte. Det får mig att uppskatta saker mer. Så att, jag skulle inte säga att det är bara negativt. Det är ganska positivt också. För det gör att man liksom ger grejer mer värde och liksom uppskattar det mer. Ja, man inser nog ibland att man inte uppskattade det när man hade det. Eller dem. Förrän det är för sent. Alltså lite ledsen, men ändå glad. För man tänker på de minnen man har haft. Det här, till exempel alltså, när man går ut, så man ser en sak. Sen när du kollar på den här saken, du får tänka på ett minne. Sen du får glädje, sen tänker det hände det här. Så både glad och ledsen, ska jag säga. Som får mig känna. Ibland så får det mig att känna mig begränsad. Inte hopplös. För mitt hopp kommer inifrån. Mitt hopp kommer från Gud. Men begränsad i den formen att jag skulle vilja göra så mycket mer, men kan inte göra det för de förutsättningarna finns inte. Det jobbigaste med att sakna någonting är nog när du saknar något som du vet du kan inte få. Alltså oftast saknad handlar ju om att man vill känna av en viss känsla eller liksom trygghet som man gjorde. Och det kan vara svårt för man vet inte om man får tillbaka den. Om jag saknar min mamma, jag kan gå till andra rummet och vara med henne. Men sen det finns situationer där det inte är så enkelt. Så det är nog det som är jobbigast med att sakna någonting. Alltså det finns ingen annan. För när man saknar någon, då är det så här, det är bara den som kan typ så här, uppfylla sina personligheter. Typ, förstår du vad jag menar? Så om man får tillbaka dem eller inte, det är en bra fråga. Men om de nu kommer tillbaka så vet jag att jag kommer uppskatta dem mer. Om jag är på min mamma typ, det är ingen annan som kommer förstå förutom min bror då. För han har ju samma mamma som mig. Så jag skulle säga att det är typ det som är jobbigast. Alltså att
det inte går att fylla den platsen. Fattar du? Det är både jobbigt och både bra. Det jobbiga är att du har inte den där saken som du hade förut. Du lever bara på dina minnen som du hade om den där saken. Men det är också det som är positivt. Du lever på de där minnen i ditt huvud. Att tänka tillbaka på vad som hände, vad som gjorde dig glad. För om du inte hade de här minnena, hela den här upplevelsen skulle inte ens hända. Och du skulle inte ens känna det, alltså, det skulle inte vara jobbigt att sakna för du vet inte ens vad du saknar. Så det är både positivt och både negativt skulle jag säga. Men vi är här idag. Man är här, man har vuxit, man har lärt sig. Det har varit en lång resa.